Rita graferna tillföljande funktioner, som ni ser där. Vad har graferna gemensamt? Ska vi titta? Där är min. Så har vi x upphöjt till 2. Så där är vi 4. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2 plus 3. Så har vi 0,5x upphöjt till 2 plus 1. Okej, withdraw. Ja, vad har de för gemensamt? Kan jag tänka att de har nollställe hela tiden i axeln. Nej, inte nollställe, förlåt. Symmetrilinje är i axeln. Varför det? I B, vad har formler har gemensamt? Du har ingen B. Alltså om du har en allmän form så här, y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Som du ser här, du har a och b, men du har inget, a och c, men du har inget b. Det är noll. Det är deras gemensamt. Om b är noll, alltså om den ser ut så här, du har bara a och c. A och C, alltså A är negativ 3 och C är 3. A är 0,5 och C är 1. Om du har inget B, alltså det finns ingen konstant bredvid X, då B är 0. Då har du hela tiden den här. Y-axeln blir symmetrilinje hela tiden. Y-axeln blir symmetrilinje. Det blir X är lika med 0. Det är symmetrilinje.